God kväll, god morgon, hej på er och välkommen till en ny vecka, en ny video och en video som inte kommer vara så mycket till video egentligen. För jag har inte filmat egentligen någonting från den här veckan. Jag har inte orkat, jag har inte hunnit. Så tyvärr har jag ingenting att dela med mig, med er idag. Men kan jag sammanfatta kort. Körde mycket tåg hela veckan. Mellan Gävle, Uppsala, Sala, Uppsala, Uppsala, Tierp, Tierp, Gävle och så vidare. Fram och tillbaks. Har varit lite signalfel. Vi har fått blivit stående några gånger. Vi krockade med en fågel. Vi var nära att köpa på ett rådjur, men det klarade sig. Vi såg en havsörn och vi såg en räv. Sen så, ja, lite mer signalfel. Vi fick hoppa in och ta en annan tur. Fick lite mindre rast. Ja, och sen tog vi helg helt enkelt. Så tyvärr blev det ingen film den här veckan. Men jag filmade faktiskt i torsdags. Gjorde jag. Då när vi åker mellan Sala och Uppsala. En video. Ja, hur det ser ut framifrån helt enkelt. Ja, man ser rälsen. Ni förstår. Man åker med helt enkelt. Så jag har filmat då den. Och den kommer jag förmodligen släppa i början av vecka. Om jag redan har släppt den så finns den i slutet av den här videon. Ja, det var väl allt tror jag. Nu är det fredag kväll och vi är lediga lördag, söndag, måndag. Så det ska bli skönt faktiskt. Lite Halloween-party och träffa lite kompisar och familj och sådär. Så det blir trevligt. Så ja, jag ber om ursäkt att det inte blev någon mycket video den här veckan. Men så kan det bli. Nästa vecka ska jag försöka filma lite grann. Så det blir lite mer då, helt enkelt. Så, tills vi ses då. Ha det bra. Och hej då.